konservatism handlar om att man måste att reformera det som måste reformeras för att kunna bevara det som måste bevaras. Mm. Konservatismen är väl alltid viktig. Det är en av de tre stora ideologierna, och om du frågar mig, den absolut bästa. Det man kanske kan säga är, varför har den blivit politiskt relevant i Sverige idag efter att ha varit politiskt marginaliserad? Och när man pratar om politisk konservatism, politisk konservatism för 15 år sedan, då var det som ett historiskt begrepp. Att en gång i tiden fanns en politisk konservatism i Sverige. Nu finns den inte längre, och nu är den tillbaka. Och varför? Alltså, en väldigt viktig faktor i det här sammanhanget, det är ju liksom missnöjet med migrationspolitiken, som på ett sätt har... Migrationskritik behöver ju inte vara konservativ, och konservatism behöver inte vara migrationskritisk. Men man kan nog säga att den migrationspolitik som har förts i Sverige har liksom lett till en aktivering av en latent konservativ opinion i Sverige. Väljare som inte sympatiserade med konservativa partier, väljare som kanske inte ens tänkte på det här begreppet, fick plötsligt en sån aha-upplevelse. Och så, det kanske behövs något annat. Och sen har liksom... vår uppgift blir ju då på ett sätt att den här opinionen som liksom finns i samhället, vi måste på något sätt kunna kanalisera den här, forma den på något sätt. Vad är modern svensk konservatism? Det är ju ingen som riktigt vet. Så vi försöker upptäcka detta samtidigt som vi försöker forma det på något sätt. Det är mycket svårare att beskriva konservatismen än att beskriva liberalismen och socialismen. Socialismen är så här, vi tycker om jämlikhet, liberalismen vi tycker det är bra med frihet. Vi ska ha så mycket som möjligt av dessa saker. Konservatismen är ju mer en syn på människan och på samhället som en produkt av en historisk utveckling. Alla länder har ett liberalt parti och det är typ likadant överallt. Konservativa partier är väldigt olika mellan länder, mellan tidsperioder. De kan företräda helt olika politiska hållningar. De kan vara för demokrati, de kan vara mot demokrati, de kan vara för frihandel, de kan vara mot frihandel. Och det är bara det exempel från Sverige, liksom, från den svenska konservatismens historia. Men konservatismen är evolutionär, den är organisk. Vi tittar på vad vi har gjort tidigare, vad har fungerat, vad har inte fungerat. Att om någonting har fungerat och fungerat länge, så har det antagligen gjort det av ett gott skäl. Det vill säga att i det traditionella så finns det ett slags kunskapsinnehåll som på något sätt är ett alternativt sätt att finna kunskap om verkligheten, snarare än bara förnuftsbaserad resonemang när man sitter på sin kammare, när man är medlem i Liberala ungdomsförbundet och skriver teoretiska texter om hur världen ska räddas. Liksom. Så ett försvar för det traditionella och det hävdvunna, inte liksom in absurdum, men man säger att gör vi någonting så har vi antagligen gjort av ett bra skäl. Oftast. Och just den här traditionalismen är ju någonting som det saknas ju. Eller jag ska inte säga att det är upp till var och en att avgöra, men det har ju inte värnats i Sverige överhuvudtaget. Nej, Sverige är antagligen världens minst konservativa land. Där man har sett ett självändamål i att modernisera. Det är ju liksom den stora socialdemokratiska berättelsen. Och det ger ju en rotlöshet kulturellt och identitetsmässigt. Mm, det är precis vad det gör. Särskilt när det stora modernitetsprojektet visar sig kanske inte riktigt fungera så bra som man trodde. Ja. Man har haft en syn på vad är svensk kultur, och då har svaret ofta varit att svenskhet är modernitet. Att vara svensk, det är att vara en medborgare i världens modernaste land. Svenskhet är alltså precis som modernitet något universellt, det vill säga alla människor är egentligen svenskar. Att någonstans inom varje tysk och varje portugis och varje thailändare finns det en liten svensk som vill komma ut. Och att de inte har gjort det än, det är för att vi ligger före, de ligger efter, de måste få en chans att komma ikapp. Det vill säga, svenskhet har definierats som något universellt snarare än som något väldigt specifikt, partikulärt.
invandrade minoriteter ska bibehålla sina separata kulturer, ja, och de här ska liksom på något sätt existera separat. Men synen på den kulturen är ändå att den har varit grund. Liksom, ja, den här etniska gruppen, ni ska fortsätta ha lustiga kläder och spännande maträtter, mm, ungefär. Men ni ska ju vara i grunden svenska socialliberaler, mm, som är moderna. Sen från, så stoppar man ju arbetskraftsinvandringen på 70-talet. Mm. För att det blir, ekonomin går sämre, mm, fackföreningarna vill inte ha konkurrens om jobben. Mm. Men och så får man istället en slags... tidigare så är alltså, varför har man invandring? För det är bra för Sverige. Från 70-talet så blir det istället, varför har vi invandring? Det är för att vi är snälla. Oh. Vi ska ta emot politiska flyktingar från Chile. Eller, och så, sen blir det liksom Iran. Och så själva idén är att invandringen är inte längre ett verktyg för att göra Sverige till ett bättre land. Utan det blir istället en del av att Sverige ska vara det här världssamvetet. Den humanitära stormakten. Och det här är liksom ett idékomplex som hänger samman med väldigt positiv syn på till exempel bistånd. Ja. Och så det är del av en, liksom en tredje världens solidaritet fast på plats i Sverige. Det är väldigt många människor som är missnöjda med modern arkitektur och som föredrar klassisk arkitektur. Modern arkitektur är ju inte längre modern heller. Det är ju liksom pastischer på hus från 30- och 40-talen. Liksom. Vi har jobbat lite med det också. För några år sedan gjorde vi en opinionsundersökning då vi frågade folk vad för slags arkitektur föredrar de, och det visade sig att just det här med arkitekturen, det var en fråga som förenade alla grupper i Sverige, män och kvinnor, rika och fattiga, folk som bor på landsbygden, som bor i städerna, högutbildade, lågutbildade. Oavsett vad det handlade om, så hatar nästan, ja, jag ska inte använda för hårda ord, men fördelningen var ungefär 80% gillar klassisk arkitektur, 20% gillar den moderna, ungefär. Det är som att man måste nästan utbildas på en arkitekthögskola för att kunna uppskatta den moderna lådarkitekturen.